Tja allesammans, det är jag, Grace Banana, med ny video. Och sen antar jag på titeln så är vi här med premiären, alltså den första matchen i Allsvenskan som kommer att vara AIK mot Dalkurd. Och jag är faktiskt riktigt taggad på Allsvenskan 2018. Det började igår med Östersund-Djurgården till exempel. Det blev 0-1 till Djurgården. Bayern var mot Sirius 3-1. Göteborg var mot Trelleborg med 3-1 på bortaplan. Och sen var det ett till match som var Häcken-Kalmar. Och där blev det 1-0 till Häcken. Så de matcherna var sjukt intressanta att kolla på. Men det är riktigt roligt att Allsvenskan har kommit igång och jag kommer att kolla på typ alla matcher jag kan som spelas. Det är inte bara AIK-matcher, jag kommer att kolla på alla liksom. Så jag är sjukt taggad, men idag är i alla fall dags för AIK mot Dalkurd. Och man är ganska nervös för att man inte vunnit en premiär på ganska länge. Det var senast 2015 när vi vann 2-1 mot Halmstad. Och sen förra året 2016 då blev det 1-1 hemma mot Sundsvall och förra året blev det 0-0 hemma mot Häcken. Förhoppningsvis kan vi vända på den här steken så att säga och vinna den här matchen och få 3 poäng och hänga i kapp i guldstriden redan nu liksom. Så inte Malmö, Djurgården, Östersund och de här drar ifrån direkt nu. Vi måste hänga på dem först nu och sen kommer vi spela jättebra sen. Så det, alltså, vi behöver bara en bra start så kommer vi vinna SM-guld. Och om vi inte vinner SM-guld det här året så kommer jag köpa från det laget som vann deras hemmatröja. Beställa Gracie där bak och köpa liksom deras hemmatröja med Gracie-tryck och köra en fotbollsvideo med den tröjan. Så om Djurgården skulle vinna så måste jag köpa en Djurgårdströja och ha Gracie på baksidan. Så det är ju inte jättenice om det skulle hända. Men jag är ganska säker på att vi kommer vinna SM-guld i år. Och om det blir Malmö så kommer jag köpa en Malmö-tröja och ha Gracie. Så jag hoppas ni fattar. Så får ni ha det här i bakhuvudet till säsongen är slut. Och om det inte blir AIK SM-guld då kommer jag köpa från det laget som vanns hemmamatchtröja och köra en fotbollsvideo med den tröjan. Så där har vi den helt enkelt. Men AIK mot SM-guld kommer att sätta igång. Och jag förhoppningsvis kommer vi filma varje match för att ja, oavsett om jag är borta så kommer jag filma, kolla på datorn, kolla på telefon. Jag kommer alltid ha kameran och filma liksom, oavsett om jag är i Spanien och är där och kollar så kommer jag ändå att filma där helt enkelt. För jag kommer inte gå på alla borta matcher som ni kanske förstår. Så jag kommer kolla hemma och då kommer jag filma hemma helt enkelt. Så ni fattar. Så ja. Men jag tror jag kommer gå på alla hemma matcher. Eller förhoppningsvis så gör jag det. Och jag kommer filma alla matcher helt enkelt. Så ni är beredda på det. Och eftersom AIK mot SM-guld sätter igång så sätter också den här tävlingen jag, farfar och pappa hade förra året. Men den här gången är vi lite fler. Den här gången är vi 6 stycken om man räknar med mig. Så det är jag, farfar, pappa, Oskar, Erik och sen subsen ni helt enkelt. Så ni kommer få tippa. Jag kommer att innan varje match på Snapchat kommer jag skicka ut så här. Det är först i kvarn liksom. Den första som skickar, om inte den har varit tidigare, kommer att få den tippningen kommer att representera subsens tippningsgrej helt enkelt. Så det är bara att följa mig på Snapchat. Det heter Grace Banana TV. Så kommer jag lägga ut innan varje match och där kommer ni få skriva. Och den som är först, om den inte har varit tidigare, kommer att få sätta tippningen för er subs helt enkelt. Och den här gången var det faktiskt min kompis Vidar som var först, konstigt nog. Det är inte riggat eller någonting. Det blev han som var först. Och han sa att det skulle bli 1-1 och att Stefanelli skulle göra mål. Sen har jag bara frågat Oscar och han sa att det skulle bli 2-2 och att det skulle vara Henok och Nabil som gör målen. Farfar har skickat sms till men han har inte svarat än. Pappa skickar sms till precis, han svarar nu ser jag. Och han säger 2-0, Goitom och han med konstiga namnet, alltså Elionossi. För han tycker det är lite svårt ut. Och sen jag ska gå med Erik så han kommer ju fråga där. Ogge sa 2-2, ni subs, Vidar sa 1-1, pappa sa 2-0. Farfar kommer att skicka snart hoppas jag och om han inte gör det så blir det inte, men han kommer skicka tror jag. Och se sitt resultat, sen frågar vi Erik när vi väl träffar. Och sen han. Mitt resultat, eftersom startelvan inte har kommit så vet jag riktigt inte vilka som kommer spela, men jag tror också att han med konstiga namnet, alltså Elinossi, kommer göra mål och att alltså egentligen tror jag exakt samma sak som pappa. För att han har, jag tänkte 2-0. Jag kommer också säga 2-0 för jag tror det kommer bli 2-0. Och jag kommer inte säga Goitom för att bli tråkigt att vi har exakt samma. Men jag kommer säga 2-0 Elinossi. Sen säger jag också, jag säger Stefanelli. Och nu skickade min farfar precis vad han trodde. Han sa 3-0, Henok, Stefanelli och sen Olsson. Men jag kommer säga 2-0 Stefanelli, Elinossi. Pappa säger 2-0, Henok, Elinossi. Åge säger 2-2, Nabil och Henok. Subsen, alltså Vidar, säger 1-1 Stefanelli. Erik kommer vi fråga. Så där har vi alltså resultaten. Hoppas ni håller koll på dem. Jag kommer länka dem jag kommer skriva dem i beskrivningen också så ni har extra koll på hur det ser ut egentligen. Men jag ska i alla fall på matchen med Erik. Kommer möta upp han, får se vad han tror om matchen och grejer. Men vi kommer alltså att gå in där lite tidigare för det är avtackning för Nisse Johansson idag. Vi kunde vara lite sorgligt. För han har alltid varit min favoritspelare och jag har faktiskt inte kommit på någon ny favoritspelare jag har. Men Robert Lundström ligger ganska bra till. Så ja, jag vet inte varför jag sa det där. Men det är i alla fall
avtackning, 2:30, matchen börjar 3:00, ska möta upp Erik, klockan börjar närma sig mot 2:00, så jag borde dra snart, så ja. Just det, jag har köpt nya matchtröjan också, riktigt fin tycker jag, så förhoppningsvis så spelar de i den idag, det kommer de göra. Men i alla fall, avtackning 2:30 för Nisse, det kommer jag filma, matchen börjar 3:00. Vi måste ta det här nu, vi ses när jag möter upp Erik, så får han säga vad han tror matchen, så kom igen Gnaget. Kom igen för fan, vinn ett jävla premiärmatch nu. Kom igen. Okej, Elinosse kommer inte att spela den här matchen, så jag byter till Henox. Jag har 2-0 Henox, Stefanelli, pappa. Jag skickar till han att han inte spelar, så vi får se vad han tycker och tror. Jag tror jag, det står bara i beskrivningen vad alla har tippat, så ni vet det. Men jag byter i alla fall Henox, Stefanelli 2-0. Jag såg inte. 3-1 AIK, Goitom 1, Stefanelli 2. Alltså hemma från matchen som slutade med en 2-0 vinst, vilket gör att jag och pappa sätter resultatet 2-0 som vi sa. Vi hade inte de målskyttarna som blev, det blev Saletros och Lundström, lite otippade spelare som gjorde mål. Men det var ändå kul att de fick göra första två målen i AIK den här säsongen. Och vi vinner i alla fall med 2-0, jag och pappa får 4 poäng. Farfar får 1, för han sa 3-0 och AIK höll nollan. Ogge får 1 poäng, för han sa att AIK skulle göra 2-0, han sa 2-2. Ni subs, ni får ingenting tack vare Vidar, skyll på han. Och
sen Erik sa 3-1 och han får inte heller någonting. Så farfar Oskar har 1 poäng, jag, pappa har 4 och ni subs och Erik har 0 poäng. Men för att prata lite kort om matchen istället så tycker jag att den var jävligt rolig i första halvlek. Sen i andra halvlek blev vi lite, jag vet inte, vi vill inte släppa in något bakåt. Därför blir vi mycket, mycket mer defensiva och de får spela lite mer boll. Så under första 20 minuterna i andra halvlek så hade de mycket press på så kunde lika gärna få in 1-1 och 2 och få in typ 2 mål eller något, för de hade riktigt bra läge. Men Oskar Linnér var riktigt bra den här matchen, gjorde några fina räddningar, 3 riktigt fina räddningar som kunde vara avgörande för matchen helt enkelt. Och 20 minuter in då var det så här 75 kvar och sen efter det så tog vi tag i matchen. De hade fortfarande lite press men vi var defensiva och så här. Så, ja. Men sen i, jag kommer inte riktigt ihåg när vi gjorde mål, men det var typ 89-90 där, gör ju Saletros mål där efter Nabils stolpträff, styrs den till Saletros som får göra mål, vilket är, det är kul för han helt enkelt, han förtjänar ju mål. Han kommer in och gör det ändå helt okej, men jag känner ändå att det var inte ett jätterättvist resultat. Jag känner ändå att Dalkurd var bra. De är ett bra nykomlingslag tycker jag. Jag tycker de kan lyckas jävligt bra den här säsongen. Jag sätter dem på 11 på min tippningsvideo så de kan lika gärna komma där. För jag tycker de har bra spel när det väl gäller. Och Oskar Linnér var i vägen, jag tänker, den här matchen för deras del. Men för vår del var det riktigt bra med en 2-0 vinst. Vi får hålla nollan första matchen i Allsvenskan. Plus att vi vinner premiären som vi inte har gjort på 2 år nu. Och det är riktigt viktigt för att få upp självförtroendet nu inför söndag eller måndag där vi ska möta Malmö borta. Och Malmö spelar just nu, jag tror det står 2-1 till dem i paus nu, så det är inte jättenice. Förhoppningsvis ska de kryssa där så inte de vinner. Men i alla fall, vi får se hur det blir på måndag borta mot Malmö som kommer vara en riktigt svår match. Men det är bara att hålla tätt bakåt så tror jag. Om vi spelar som vi gjorde idag kommer vi nog inte lyckas så jättebra. För jag känner att det här är ett... Så som vi spelar idag kan vi bara spela mot de här nykomlingarna och de här lite mittenlagen och de här. Men de här topplagen Malmö och Djurgården, de måste vi hålla en högre klass på. Och det tycker jag vi måste fixa till på måndag. Och därför, om vi gör det så kommer vi vinna den matchen tror jag. Men i alla fall, den kommer ut på måndag nästa vecka. Och det var rolig vinst i alla fall. Skönt att vinna. Bra för självförtroendet och så här. Så det är nice. Men i alla fall, om ni gillar den här videon, trycker på gilla-knappen. Ni får också prenumerera på mig om ni ser mig så får ni oss bra. Så hörs vi i nästa video. Glöm inte att ha mig på Snapchat GraceBananaTV för att vara med i er subs-grej, tippning. Ni får alltså tippa. Det är alltså först i kvarn som gäller. Och om du redan har tippat en gång så kommer det vara andra. Ni fattar liksom. Så ja. Men ha mig på Snapchat för att vara uppdaterad om det. Så får ni oss bra. Så hörs vi i nästa video. Så ha det bra allesammans. Hej då.